Välkommen till en ny sprudlande video med mig, Ruben. Och idag ska jag gå till Junibacken och sen ska jag gå till filmstaden Särgel och se filmen Wonka. Och nu ska jag gå och klä på mig. Som typ en sekund kommer ni få se mig påklädd. Men hej då! Nu är jag påklädd. Jag har en mössa, en jacka. Ja, och så har jag ett par skor, men jag visar dem alldeles strax för det är svårt att vända vinkel. Så nu får ni se dem. Här är mina skor. Och det där var mina skor, men nu måste jag skynda mig till pendeltåget. Hej då! Hej hörni, vi är på pendeltåget nu. Och vi ska åka till Stockholm City. Så när vi är där så ses vi. Hej då så länge! Hej hörni, vi har anlänt till Stockholm City och nu ska vi gå och byta till Spårväg City, alltså spårvagnen mot Djurgården. Jag menar, den åker förbi Djurgården, men den går egentligen mot Valdemars udde. Så vi ses på spårvagnen. Bye bye! Hej hörni, nu är vi på spårvagnen och vi ska åka till Djurgårdsbron. Så vi ses när vi har gått av i Djurgårdsbron. Hej då! Hej allihopa, vi är framme vid Djurgårdsbron. Och nu ska vi gå till Junibacken, så vi ses där. Hej då!
Hej hörni, hoppas att allt ni fick se på Junibacken var bra. Kommentera om ni tyckte att det var bra, dåligt eller helt okej. Nu ska vi gå mot filmstaden Sergel och se Wonka. Vi ses där. Nu är vi framme vid filmstaden Sergel och nu ska vi gå in så ni får se lite hur det ser ut innan man kommer in i salongen. Vi ses där inne. Hej då så länge. Så här ser det ut. Så ser det ut. Och nu måste jag gå på filmen. Hej då. The past 7 years traveling the world perfecting my craft. You see, I'm something of a magician, inventor, and chocolate maker. So quiet up and listen down. Nope, scratch that, reverse it. Mr. Wonka, I can see you're a man of great ingenuity. What are you doing? I'm making chocolate, of course. How do you like it? Dark, white, nutty, absolutely insane. Many people have come here to sell chocolate. They've all been crushed by the chocolate cartel. You can't get a shop without selling chocolate, and you can't sell chocolate without a shop. No daydreaming. What are we gonna do, Willy? Huh? A double huh? Do you have a pencil and paper? Uh-huh. I got an idea. I know things haven't been easy for you. They're gonna get better. You promise? Pinky promise. That's the most solemn vow there is. Where do we start? A good chocolate to Mr. Bull. Where is this? It's just weird. What's happening? Who wants the chocolate that makes it fly? Well, let's find out, shall we? Who's for a hammerjack? Nothing to see here. Just a small group of people defying the laws of gravity. Ladies and gentlemen of the Gallery Gourmet, my name is Willy Wonka. He's good. Too good. Pretty sure I've gained about 150 pounds in the last 2 weeks. You could change her life, Mr. Wonka. Change all their lives. Run away! Every good thing in this world started with a dream. So you hold on to yours. Here we go, Mama. Mark my words! This is gonna be the greatest chocolate shop the world has ever seen. So you're the funny little man who's been following me. I will have you know that I am a perfectly respectable size for an Oompa Loompa. An Oompa what now? Allow me to refresh your memory. Oh, I don't think I want to hear that. Too late. I've started dancing now. Once we've started, we can't stop. Nu har jag varit på Wonka på filmstaden Sergel och den var jättebra. Nu när ni har sett trailern hoppas jag att ni också vill se Wonka. Och här i Sverige så går den på alla filmstadens biografer. Tack för att ni har tittat på denna videon och kom ihåg att likea och att kommentera och att dela och att prenumerera på den här kanalen. Ha det så bra tills vi ses nästa gång. Hej då!